Ja, oh, shit, det kört. Köp ner oss. Var gör man det? Behöver ni hjälp? Hjälp. Ja, vi kommer. Jag tar hissen ner, om du stannar idag. Ja, stanna hissen. Ja, nej! Men jag du är zombies i hissen. Nej! Jag kommer upp. Nej, shit alltså. Kalla stanna på hissen. Så. Jag har satt dem inte över hissen. Jag slänger apa eller? Nej, det löser. Det är inte så lätt att inte ha dem i hissen. Ja. Alltså, grej ju fan. Uff. Hur många som helst. Ja. Man köper jag också, så dör man direkt igen. Ja, det gör man verkligen. Uff, jag var helt fast. Tror jag hade Winter Soldier, annars hade jag rytt. Ja, jag tar hissen ner igen då. Eller kan rädda. Räddar du? Instant kill. Ja, ligg stilla. Albin. Jag vill spara den här innan så hon går. Annars är det fuck. Ja, här är sista. Han får inte det. Nej. Ja. Jag ska ta nu. Nej! Nej! Vadå? Jag har inte den trevapengrejen. Men då? Ja. Bytte jag sniper med dragon. Jag går vidare. Nej. Jag fick Galil. Hur många är de egentligen? Alltså? Ja, men det är svinmånga. Du får göra det. Jag kommer. Vi är döda. Bara till folk i hissen och jag... Jag tar apa. Nej, det är långt till, det är långt. Ja, jag tog apa, men jag har en kvar. Ja. Kalla upp hissen. Ja. Åh, jävlar, vad fan hände med musen? Jag hatar det så. Ja, vi kommer upp. Ja, vi kommer upp. Jag sparar den här bakom nu. Alltså dumt att jag gav med regeln. För... Jag behövde en sån skydd. Wow, jag är fast! Jävlar i helvete vad fast jag var. Jag är fast! Jag skjuter! Skjuter! Ah, ja, precis! Det är ju fan brutalt hur många... Jag. Jag har det. Men, vad fan hände med mus? Det är rött nu. Väldigt rött. Fuck ja. Yeah. Vi kommer dö. Det är en chans i... Nej, jag dör. Nej. Det är så rutt. Kom igen, jag räddar den andra. Nej. Åh, vad var det? Det var bakom dig. Big. Dog de andra. Ja. Döda inte fler nu. Spring. Då får vi bara dra mot oss. Ja. Låt dem vara. Så många kipande. Hoppa över dem. Nej, ett till. Hoppa. Hur är jag där? Jag köper jag. Ja. Jag kan inte köpa för du har redan köpt. Ja, men vi har stått varje till. Det gick. Uff. Jag var så rädda, nära att rädda båda två där. Ja. Det är viktigt för vårdnaden, men så gick det inte. Vi måste ha en riktigt bra plan nu innan. Ja. Spara den sista här också, Victor. Ja. Men då rassar inte vi, va? Nej, men vi bara så kan tänka ut en plan. Ja. Vi måste ha en riktigt skarp plan för att... Så gå. Ja, vi har inga vapen nu, jag och Andersson. Sparar de en klump? Så är det... Ja, jag sparar en mycket klump. Lättare. Ja. Åh, sicken panik. Ja. Ja, det är så jobbigt med alla är där uppe. Det har hänt förr. Jag filmar nu, men det går knappt alltså, för musen är helt superstört. Ja, jag slutar filma.